Hej och välkommen till denna film som ska behandla begreppet buffert. Men vad är en buffert? Jo, för buffert kan betyda olika saker inom olika områden. Exempelvis så kan vi prata om ekonomisk buffert. När man menar att man sätter undan pengar till olika saker som skulle kunna ske rent ekonomiskt. Men inom kemin så är buffert en helt annan sak. Inom kemin är buffert en lösning som behåller sitt pH-värde någorlunda konstant även om man tillsätter måttliga mängder av syra eller en bas. En bra buffert kan alltså i viss mån ta hand och neutralisera både syror och baser och deras joner, men bara till en viss gräns. En buffertlösning tillverkas oftast av en svag syra och dess korresponderande bas. Som exempel kan vi ta vätekarbonat och karbonatjonen. I detta fall kan vätekarbonat donera sin vätedel till en tillsatt bas för att neutralisera den, medan karbonatjonen då kan neutralisera en syra på sitt håll. De här vätekarbonat och karbonatjonen kallar man då för ett syra-baspar. Runt omkring i vår vardag kan man stöta på många olika typer av buffertsystem. Ett exempel är vanlig åkerjord. En åkerjord har en stor buffertkapacitet och den har en större buffertkapacitet än vad skogsmark har, vilket gör att den är väldigt lämpligt att ta hand om till exempel surt nedfall. Man säger att den har en lägre försurningskänslighet. Anledningen till detta är att åkerjorden består av kalkfattiga leror. Buffertsystemen är flera, men ett av dem är syra-basparet, vätekarbonat och karbonat, som jag gav som exempel precis. En annan typ av buffertsystem är blod, som vi har i vår kropp. Vårt blod ska ha ett konstant pH på 7,4, annars skulle våra vävnader dött. Blodet har ett buffertsystem som består av syra-baspar som heter kolsyra och vätekarbonat. Buffertsystemet buffrar, det vill säga se till att pH ligger stabilt genom att ta hand om syra och basiska joner. Om blodets buffertsystem hade påverkats, som sammansättning hade påverkats, så hade, som det gör faktiskt vid svält eller okontrollerad diabetes, så kommer det komma till ett överskott av syror i kroppen. Och detta i sin tur kan leda till livshotande tillståndet acidos. Det här var en liten snabb genomgång om vad begreppet buffert betyder inom kemin. Tack för att ni tittade!